Hej på allihopa, det är Erik, det är Youtube här igen. Och idag tänkte jag bara säga att jag fyller år imorgon. 12 år fyller jag år. Så ni alla människor kan säga just nu grattis i förskott. Eller grattis bara. Och för imorgon fyller jag 12 år. Men mitt kalas kommer vara nästa fredag. På Le Corbusier-landet i Hisingen. Så jag inbjudit lite kort här. Här är första pappret. Det är kalasdags. Som från min pappa har skrivit ut den här. Så här är till Slobran, min bästa kompis från hela skolan. Eller från hela världen tycker jag. Han är min bästa kompis. Han är bäst. Men i alla fall, ni har fler år bara som ni vet. Ni hör att jag är lite hes på rösten, så det hoppas jag blir bättre nästa vecka också. Men tack för att ni har kollat på den här videon, så glöm inte att skriva på comments grattis, bara om ni vill vara snälla. Eller grattis förskott, ja. Så ni skriver vad ni vill till mig, gärna grattis, okej? Okay? Så tack för att ni har kollat på den här videon, glöm inte att prenumerera på min kanal, så ses i en annan video. Ha det trevligt, hej då!